Och det är så länge sedan jag har videobloggat och jag tänkte faktiskt göra det idag. Det är lördag, maj månad, men jag vet faktiskt inte vad det är för datum. Klockan är 20:20. Mamma hämtar mig nu 10:30. Och vi ska handla och sen ska vi vidare sen helt enkelt. Och solen är lite ute. Det är lite så konstigt disigt eller vad man ska kalla det för. Men det är tummen upp. Jag har klätt mig så här. De korallbyxorna där. Flufftröja som jag tycker om. Jag har faktiskt börjat titta på tröjor i alla fall. Såna här t-shirts och tjockare tröjor på herravdelningen. För de sitter jättebra. Jag behöver raka kläder. Inte såna figur. Grejskläder som oftast är på kvinnor. Så att jag har hittat jättesnygga kläder men inga pengar. Så de får hänga kvar tills jag har råd helt enkelt. Men jag kommer ha munkjacka över på det här. En svart munkjacka och min sommarjacka med mig. Så let's go! Jaha, några timmar senare sen förra gången jag videade. Nu har vi handlat, vi har varit hemma hos mig, jag nu kör från mamma och lämnat mat och vad det var. Och jag är ganska förvånad för mamma har ingen vinterjacka på sig. Helt otroligt. Alltså faktiskt, hon har en jacka med sig också. Då har jag har bara t-shirts på mig nu, men jag har en munkjacka och en lite tunnare, vad heter det? Kofta med mig, ja. Så nu är vi på väg till bondemarknaden i Staffanstorp. Det är bra väder, det är kallt i vinden, men väldigt lite moln och väldigt mycket sol. Så det är tummo, verkligen. Och det känns väldigt konstigt för det är jättelänge sedan jag gjorde såna här videos. Det är säkert 2 månader sedan jag gjorde det sist alltså. Så jag hoppas att det blir bra. Fortsättning för jag. Hemma tillbaka igen. Har köpt denna. Yay! Oh, kaffe. Kaffe. Jag ska koka kaffe igen. Och sen ska jag äta minimunka. Faktiskt hade jag tänkt mig. Och sen bara vara helt enkelt. Bara chilla. Och njuta av att det är jättebra väder ute. Faktiskt. Så, lite vatten där. Marknaden var bra. Det är ju som den alltid där. Faktiskt. Det blev en kopp kaffe. Så, men vi ses då, vi ses. Så ha det så bra tills nästa gång.